Och gud, jag blir lite nervös nu. Det här känns verkligen som att jag ska... Nej, men det känns ju som att jag ska komma ut. Alltså ur min garderob som jag har haft så himla länge. Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Tre Shots Senare med mig, Moa! Och idag har jag ingen mindre än världens bästa gäst, fröken Snusk. Och det har ju varit väldigt mycket spekulationer om vem det här egentligen är. Och alltså det är ju jättemånga som faktiskt har listat ut att det är jag. Så dagens avsnitt är faktiskt med mig bara. Jag kommer inte göra mig själv. Jag är så taggad. Nej, men vi ska prata lite om hur jag kom på mitt namn. Och typ hur jag blev fröken Snusk. Och att jag kan ju faktiskt ändra min röst. Bara så att ni vet. Alltså jag kan ju prata ljusare. Och jag kan ju bry på mig norrländskan, obviously. Det är därför det är som det är. Och jag är så himla taggad på att äntligen komma ut med det här. För det känns som att det har verkligen varit tungt på hjärtat. Hallå, Moa. Ja? Ja, ska vi börja eller? Nej men nu blir det jättejobbigt här. Skulle du komma? Ja, vi skulle väl köra nu, ja, eller? Ja, just det. Vad gör du? Okej, spela introt. You wanna get married? Okay, cool. Let's do that. Bra, Moa. Alla som är med drömmar. Det var inte en liten som du gav mig. Okej då guys, jag skojar med er. Alltså ni är så korkade ibland. Tänk om jag skulle sitta typ så här och bara hej, välkommen till podden. Alltså you guys, hur i hela friden tror ni att jag är fröken Snusk? Alltså det, här har vi henne. Här är jag. Välkommen, oh my god. Tack så jättemycket. Hur känns det? Det känns svinroligt. Ser det okej ut? Det ser as-okej ut. Frågan är om det här ser okej. Alltså du ser ut som den coolaste jag någonsin sett i hela mitt liv, for real. Men alltså okej, vi kanske ska börja med att bara, hur många trodde att det var jag? En del va? Väldigt många. Ja. I princip alla. Men hur kändes det för dig? Jo men det kändes väl, alltså, det är klart det är skönt att alltså, folk vilseleder sig liksom. Välkommen till podden, my friend. Tack så mycket. Snusk. Herself. Applåd. I'm so excited. Okej, välkommen till min podd, Tre Shots Senare. Det är en ära att få ha dig här. Det är en ära att vara här. Nej, men alltså nej. Så vi ska börja på en annans gång och ta våra tre shots. Mm. Och sen kör vi igång, för jag vill veta allt. Mm-hmm. Alltså, every single detail. Du ska få veta allt. Mm. Och nu går vi över till YouTube. Mm-hmm. Så att nu får man röra sig lite hur man vill. Hur man vill. Ska vi bara, ta det? Alltså, hur sjuka är vi? Skål. Undrar om det här kommer gott. Ja. Ja. Nej, men det där gick typ ändå bra. Okej. Har du någon bra ramsa som man kan ta? Ja. Oh! Jag säger hepp hepp och du säger blygläpp. Okej. Okay. Det kör vi alltid. Vad säger man efter det? Sen tar man den. Okej. Okay. Så hepp hepp. Blygläpp. Love it. Okej, okay, då ska jag visa min också. Den här kommer från TikTok, fast jag och Alexandra har snott den. Den heter Cheers to love and honor. If you can't come in here, come on here. Åh, helvete, jag hatar att prata engelska. Ja, men du behöver inte säga det, vi okay. kan bara köra på det. Det blir skitbra, okej. Okay. Det är så bra. Okej. Okej, min älskade. Välkommen till podden. Alltså, det här är så roligt. Vi ska börja från början. Mm-hmm. Och jag vill bara, alltså hur kom ni på fröken Snusk? Alltså vart kommer det ifrån? Alltså, gud. Jag vet det inte ens själv. Hur bara, liksom började allt? Det började väl med att jag hade gemensamma kontakter med Rasmus. Började sjunga. Och de tyckte att okej, men det här ska vi göra någonting utav. Mm. Det måste bli någonting. Så bara blev det helt enkelt. Men den här Rasmus som du pratar om, som är på din merch, mm-hmm. som vi älskar, jättesnygg. Mm-hmm. Vem är det? För det är ju inte din partner. Nej, det är det absolut. Utan det är han som, för han sjunger i några av dina låtar, men det är ju dina låtar. Det är hans låtar. Okej, okay. Ja, oj, sorry. Han Rasmus. Han är liksom hjärnan bakom allting ja. Från början. Så att jag har väl bara hoppat in och kört där. Men hur så, ni satt typ på en session och bara så skrev låtar och sen bara, hade det inte varit roligt om vi hade en mask? Eller bara, eller vågade du inte visa your true self? Nej, det var väl så i början att det var, okej, men vi döljer ansiktet. Ja. Så att, för det är ändå, alltså, alla gillar inte den här musiken. Det kan vara väldigt mycket grejer som vi det sjunger är ju som lite folk så, inte gillar.
Så att det blir lite mystik också, att det blir roligt. Det är jättemystiskt. Mm. Alltså jag vill så gärna veta vem det är. Okej, jag fattar. Men okej, dina låtar, din musik. Alltså för folk som inte vet vem du är, då vet jag inte vart ni har gömt den någonstans. Kanske under en sten under från 1900-talet. Jag har ju gjort research. Alltså verkligen, inte jättemycket research. Mm. Men jag har ju lyssnat igenom dina låtar. Din mest spelade låt är ju Rid mig som en dalahäst. Ja. Och den gick ju viralt. Alltså everywhere. Gud, ja. Ah. Det var det den första låten som verkligen så här bara alltså verkligen through the roof. Gud, ja. Hur kändes det då? Sjukt kul. Ja. Ah. Det var ju en, alltså jag hade ändå tippat på att den låten skulle gå viralt. Men vi släppte den på ett album och då får den inte lika mycket uppmärksamhet om man släpper den som en singel, så att den gud, vad kan det ha varit? 2 månader så låg den på 400 000 lyssningar. Ja. Och sen från ingenstans så kom den TikTok och den bara flög exploderade. Upp. Helt galet. Okej, berätta mer om den här dalahästen. Jag måste veta. Varför en dalahäst? Det bara blev en bra grej. Det är många, alltså många raggare som är från Dalarna. Så det blev bara en grej att det är ju en, alltså, låten handlar ju inte om en dalahäst egentligen. Nej. Utan det är ju om sex, om man säger så. Om man säger så, för ja. Alla som lyssnar. Så det blev mest... Men vi gör något roligt av det som raggarna kan. Hur kommer ni ens på texterna? Alltså, vart får ni inspiration ifrån? Rasmus. Ja, det är så. Rasmus är... Ett geni. Ett geni. Ja. Han är asgrym. Riktigt och så, grym. Så då sitter ni liksom och bara, men rid mig som... Vad ska vi säga? Dalahäst. Perfekt. Ja, men det blir lite så att vi... Det är en som kommer på själva grunden till låten. Mm. Och sen så skickas den vidare. Okej, men vad tycker ni om det här? Ska vi ändra på någonting? Mm. Och si och så. Och sen så kommer vi fram till att det ska vara... Okej, men vad... För det är en väldigt speciell musikstil som du kör. Det är det. Vad heter musikstilen skulle du säga? Jag skulle säga att den heter raggardunk. Inte epadunk? Jag skulle säga raggardunk. För att det är folk som även inte åker epa som lyssnar. För då kommer jag till min nästa fråga. Jag är från Umeå. Mm-hmm. Jag vet ju... Det finns ju lite epa-traktorer där, om man säger så. Mm-hmm. Vad är det för folk som kommer på gigsen? För du har ju faktiskt väldigt mycket gigs. Mm, det har jag. Det är väl... Gud, alltså det är blandade folk. Ja. Så att det är ju inte bara att man ser... Alltså, gud. Det är ju ganska svårt att se också på folk. Alltså vad de är för typ av människor. Ja. Men det är väldigt blandat med folk. Ja, det är det. Jätteblandat. Både gamla, unga... Det är faktiskt äldre som kommer. Alltså jag älskar det. Det är ju så härligt. Jag älskar det. Det gör mig jätteglad. Och du hade ju faktiskt ett gig i Umeå nyligen. Hur var det? Det var asbra. Det var bra. Det var mycket folk. Det var bra drag. Vilket är det bästa giget du har haft? Vilken stad? Som du kommer ihåg. Oh. Jag skulle nog säga, om man inte får räkna med X-Cruise. För det är ju en helt annan grej. Det är ju inte ett gig så att vi åker runt på våran turné då. Men jag skulle säga Häradsbäck. Okej, okay. Aldrig hört. Nere i Småland ungefär. Okej, okay. Och där? Alltså det var 15-årsgräns där. Vanligtvis så har vi 18-årsgräns. Men alltså 15-åringarna levererar alltså. Oh my god. Det var galet, du vet, ingen alkohol men alla var alltså wow. Ja, oh my god, älskar. Det var precis när Dalahäst hade blåat upp också. Så att det var verkligen, det var galet. Och sen vill jag bara ge en kärla, för min favoritlåt är ju Om han bjuder på bubbel. Mm-hmm. Det var ju väldigt många som skickade in frågor angående den här ordningsvaktsgrejen. Ja. Alltså jag fattar det. Eller så jag fattar ju, men jag fattar inte. Mm. Så du får gärna berätta, för att jag bara... Det var väldigt många som frågade om du hade vad som är bäst att ligga med, polis eller ordningsvakt. Ja. Exakt. Nej, men det är ju ordningsvakter. Men är det en grej? Eller så här, varför är det en grej? Nej, men det blir väl mest en grej för att man vill... Alltså vi har ju mycket vakter runt oss. Vi har inte poliser runt oss på samma sätt. Nej. Så man får ju en annan connection med vakterna liksom. Har du legat med en vakt? Nej. Nej, jag har inte. Oh my god, jag kommer bara lägga med min egna vakt. Nej, det har jag inte. Okej. Okay. Ja, men då är det lugnt. Det har blivit en rolig grej bara. Att det... Men det är ju en rolig grej. Mm. Gud vad nice. Okej, okay, nu har vi snackat lite om din musik. Och den är ju liksom... Alltså, det är ju inte min musiksmak. Nej. Men jag kan ju gå runt i smyg och lyssna på det och bara, oh my god. Men lyssnar du själv på din egna musik? Det gör jag. Ja, du gör det. Mm. Och du lyssnar på sån musik som ni gör. Ja. För det är ju klockrent. För då vet du ju exakt vad du ska göra. Men är du en epa-raggare eller så här epa-dunk, alltså person, sen innan? Eller skulle kanske jag inte säga. Du skulle säga det? Ja, det skulle jag säga. Så du vet ändå kulturen? Ja. Har du en epa-traktor? Nej. Nej, okej. Okej. Då ska vi se.
om du fick, om vi säger att du skulle göra en collab med någon artist, vem hade du velat göra med då? Jag har ju faktiskt, det är två collabs som vi har gjort nu. Aha. Som, och det är de som jag har velat göra collab med. Och det kommer komma ut snart eller? Ja, det kommer komma ut. Kan du säga? Jag kan säga. Oh my God. Bland annat med Det vet du. Vänta. Det vet du. Det vet du. De. Ja. Oh my God, där. Okej. Okay. Mm. Ja, så att vi ska göra en remake på en av deras låtar. Aha. Och sen även en collab med Ringnes Ronny. Som också är väldigt stor i raggardunkkulturen. Oh, jag har aldrig hört om det. Men du har hört hans låtar. Ja, jag kanske har det. Men Valhalla. Åh, oh, ja, det låter jättebekant. Jag vet i Valhalla, Valhalla. Alltså, du sjunger ju jättebra också. Jag fattar inte varför du har masken. Du kan bara ta av masken och bara, way, yay! Men det är ganska många. Okej, okay, alltså, jag hoppar verkligen från allting fram och tillbaka. Men det är väldigt många som har trott att jag är du. Ja. Extremt. Ska vi bara, hallå, det är inte jag. Det är inte du. Hur kändes det när, eller hur fick du ens reda på att folk trodde att det var jag som var du? Mina kommentarer. Ja, det var så. Alltså, det enda jag såg var ditt TikTok-namn. Och jag var så här, först så tänkte jag så här, okej, men den första kanske känner dig. Mm. Så att den bara taggade dig för att du skulle se. Ja. Och sen när jag såg att det kom upp så här, det är ju Moa, det är Moa, det är Moa. Du vet, alltså jag scrollar och bara ser att, oh my God. Det här är Moa. Jag bara, okej, jag är Moa. Jag är Moa nu. Love it. Det blev som att jag blev dig. För att alla, alltså det är folk som skriker på gigs efter mig. Och bara, Moa, Moa. Va? Ja. Skojar du med mig? Nej, jag har hört Moa. Och då blev jag så här. Oh my God. Jag blir typ honored att folk tror att jag är du. Men jag fattar inte hur de kunde tro det, för att det är så här, jag har rött hår. Jag förstår inte heller. Det är jätte, alltså, jättekonstigt. Jag förstår faktiskt inte deras koppling. Jag har försökt koppla. Alltså det enda, du är väl väldigt, alltså du är ju öppen med alltså sex och sånt. Ja. Och det är väl, ja det är jag också. Så att det blir väl, det är typ den kopplingen. Det är typ det vi har gemensamt. Bruna ögon. Bruna ögon. Och sen inte så mycket mer. Nej. Älskar det. Ja. Okej, men nu ska vi prata lite dig deeper om man säger så. Jag vill ju veta allt. Mm-hmm. Alltså jag är ju så nyfiken så jag dör. Men sen då får du säga så här, men det här kan jag inte säga. Då, you know. Ja. Men hur går dejtinglivet? Det går, alltså det beror på hur man ser det. Jag tycker att det går bra för att jag är singel. Är det många som har skrivit till dig på DM med masken och bara så här, oh my God, jag vill se hur det ser ut. Oh, typ ja. Ta ut på en dejt. Oh, ja. Ja, det är så. Varje dag. Vem är den kändaste som har slide in the DM? Som är lite, så här, lite flörtigt. Lite flörtigt? Ja, inte så här vanligt bara. Vi ska outa det nu bara så att du vet. Har du någon? Fast folk kanske inte vågar det. Det är för vågat. De vet att du skulle komma hit och du skulle exposa dem. Det är nog ingen som har skrivit flörtigt. Nej. Men sen är ju jag flörtig tillbaka. När folk skriver. Såklart. Så fort någon skriver, du bara, ja men vi kan se. Ja, det är klart. Det är 100%. Nej, men det är nog ingen som har, inte intentionen att ha flörtat. Nej. Just det, jag ska hälsa från min vän Sam. Mm-hmm. Kabudvan. Förlåt om jag sa ditt namn fel. Mm. En TikTokare med svart hår. Mm. Vet du vem det är? Ja. Han vill ju gå på dejt med dig. Vi får störa ihop det. Och jag bara, men Sam, ta inte min gäst nu för i helskotta. Han kommer stå här utanför dörren så. Nej, alltså han tänkte komma hit idag. Nej, jag skojar inte ens. Han skriver, han bara, när kommer frågan, när kommer frågan? Jag bara, men Sam, lugn. Jag vi ska spela in för. Han bara, ja men jag måste träffa henne. Hon kommenterade min TikTok. Jag bara, ja, det gjorde hon väl säkert. Men nu får du ju lugna ner lite grann. Han älskar din låt dock. Den dala häst, den som jag använde på TikTok. Mm. Och ser man han sjunger exakt i rätt text. Jag kunde inte ens texten. Jag bara, alltså, Jesus freaking Christ. Vi måste styra ihop något. Ja, jag löser. Jag löser. Alltså fatta collaben dock. Åh, herregud. Okej, nu vill jag höra lite om, alltså okej. Du är ju freaking snusk. Och du har varit det hur länge? I 1,5 år ungefär. Mm-hmm. Mm-hmm. Och du har börjat spela gig nu. Så nu har du typ gigs. Alltså du går väl på barer, sånt, överallt, hela Sverige. Ja. Alltså det är så sjukt. Det är helt galet. Och att du har så typ 1 miljon lyssnare i månaden på Spotify. Helt stört. Alltså hur känns det? Alltså nu tänker jag, du lever ju typ ett Hannah Montana-liv. Mm. Alltså det är ju det du gör. Mm. Du lever ju en dröm. Mm. Som så många unga barn, alltså där ute sitter och bara, jag vill vara Hannah Montana. Ja. Hur är privatlivet? Alltså så här, vet dina vänner ens om att du är fröken snusk?
vissa vänner. Inte alla? Nej. Men hur är det? Nej, men det är ganska skönt. Ja. Det har ju blivit... Alltså, man har ju haft någon vän som man har berättat för. Och sen har det blivit lite mer så här... Ska vi ses? Ska Nej. Vi ses? Och då blir man så här... Okej, nu håller jag den här cirkeln som bara de som vet. Ja. För att det ska bli så bra som möjligt och håller det så länge som möjligt. Är du rädd att någon ska exposa dig som är typ din fake vän eller så att någon ska bara sälja ut ditt namn? Nej. För då har du ju berättat för rätt människor, tänker jag. Gud ja. Jag tror inte, nej, jag är väldigt säker på att det är ingen som kommer. Men dina föräldrar vet väl om? Ja. Ja, de vet om. Ja. Och du får vi prata om att du hoppade av, eller gymnasiet? Mm. Du har hoppat av gymnasiet nu? Ja. Så, och hur känns det då? Det känns skönt. Och du ska satsa på musiken? Ja. Gillade du skolan? Jag var inte jättebra i skolan. Nej. Så att skolan var inte min grej. Det var inte din grej? Nej. Hade du beef med många lärare? Inte beef skulle jag inte säga. Nej. Men jag pratade väldigt mycket. Ja, du gjorde det. Ja. Du var lite så här en jobbig elev typ. Mm, och gjorde det. Inte så mycket. Jag tror det. Jag tror också jag var det, faktiskt. Och det suger ju nu efterhand. Alltså när man, jag vet, man känner sig så taskig. Alltså jag var världens värsta elev. Alltså på riktigt, jag var aldrig på lektionerna. Nej. Och sen när jag väl var där hade jag inga grejer. Och då gick jag alltid, jag kom dit, tog närvaro och snickade hem. Nej. Alltså nej, men jag var den värsta eleven. Nej, men alltså det var så, typ en månad innan jag skulle gå ut trean. Ja. Så kommer min svenska lärare och bara, alltså du har ju F. Mm. Du kommer ju inte få en examen. Jag bara, va? Hur kan jag ha F? Hon bara, du har inte varit på en enda lektion sen i januari. Jag bara, ja just det. Och hon bara, du fick ju F på nationella också. Ja. För det fick jag ju, för att jag läste ju inte ens nationella. Jag bara gick dit och skrev hej, sen så gick jag. Oh, nice. Hon bara, du fick ju F på det också. Jag bara, va? Fick jag? Jättekockad. Vad gör jag? Du bara, vänta, jag trodde jag fick B. Ja, men typ. Och så hon bara, ja, men vi kan sätta upp så du kan skriva typ 3 prov på en dag. Mm. Så gick jag in och skrev dem. Och sen så satt jag när hon läste upp dem. Hon bara, okej, då jag kan ge det er. Jag bara, oh my god, tack så mycket. Oh. Tack för att du inte vill ha kvar mig här. Jag måste lämna, hej då. Det var så hemskt, för jag gick ju med ett år yngre också. Mm. För jag är 99 och de har 00 som jag tog studenten med. Så jag bara, alltså om jag måste gå om ett till år. Mm. Inte för att jag hade gått om, men om jag måste gå om ett år. Alltså, nej. Då kommer jag ta studenten samtidigt som min lilla syrra. Alltså det finns en gräns. Mm. Och gränsen var nådd. Men okej, så vi gillade inte skolan. Men vad gör du på fritiden annars då? När du inte giggar och musik? Har du några andra intressen? Bara med kompisar. Ja, det är typ det. Ja, men det är mest mina kollegor som jag umgås med då. Mm. Så i teamet. Så du går inte i någon sport? Sminka dig. Åh, gud, vilken hem. Jag kan inte sminka mig. Mitt ansikte blir förstört. Jo, men just det, för att du har ju masken på dig. Alltså, det är så sjukt. Alltså, jag vill vara med om det är. Men okej, så du har inga andra intressen som att hänga med vänner. Men vad gör du när du hänger med dina vänner då? Antingen så går vi ut. Mm. Du gillar att festa, va? Det gör jag. Ja, du gör det. Gud, ja. Vem är du på festen då? Jag är väl... Gud, jag är den glada som dansar överallt. Men det är skitbra ju. Är du inte rädd att någon gång är du inte rädd att någon gång någon ska liksom bara, men hallå, du dansar som fräckensnusk eller så här? Nej. Nej. Det är jag inte. Jag har ju alltså några danssteg som jag kör på scen som jag inte använder utanför. Just det. Älskar. Mm. Okej. Okay. Din outfit som du brukar ha på gig. Den är ju väldigt speciell, om man säger så. Du, vet vad jag har märkt? Mm. Du kan twerka. Mm-hmm. Jag vill att du ska lära mig sen, för jag kan inte. Absolut. Det. Och det går inte. Alltså jag kan verkligen inte för mitt liv. Alltså när folk säger att jag ska twerka, jag skulle göra det i mitt intro. Alltså jag ställer mig med ryggen och bara, oh my god, och de bara, oh herregud. Alltså, bryta ryggen, kör flugan. Nej, alltså sök hjälp Moa redan nu. Jag lär dig, 100%. Ja, bra. Hur kom den outfiten till? Jag vill veta, har du någon stylist? Jag har ju... Du har en stylist? Alltså, nej, inte en stylist. Nej. Jag kan inte säga för mycket, men byxorna är specialsydda till mig. Just det, ja men det är ändå bra. Mm. Och den har du på alla gig? Ja. Älskar. Ja, byxorna, sen så varierar tröjan beroende på vilket mode jag är i. Vilket mode är det? Okej, men hur vet du om man är i bra mode? Brukar du dricka innan spelningar och sånt? Någon sidor brukar jag ta lite innan. Smart. Sen kan man dricka efter, men innan så vill jag hålla mig. Hålla dig lugn? Ja. Det är ju bra, men du har inte scenskräck eller så? Jag hade det i början. Alltså i början var det ju svinläskigt. Var det därför du började med masken? Nej, det var det väl Nej, inte. Det började en grej att det skulle vara med mask just... Ja, men på Spotify så blev det just en grej att
Jag skulle, ja men fröken skulle ha masken på sig. Ja. Så det blev en grej innan. Men alltså att stå på scen var, alltså... Det var läskigt. Alltså jag var så nervös i flera månader. Vad är det sjukaste som har hänt på ett gig någon gång? Att någon har gjort? Gud. På scen eller utanför? På scen. På scen. Alltså det är ju folk som hoppar upp. Men vad då, gör man då? Då går man bara en bit iväg tills vakterna kommer. Och, ja, exakt. Det är ju bara att fortsätta sjunga och gå iväg liksom. Och så kommer vakterna och tar. Men det sjukaste på ett gig är väl att jag råkade halka på, på golvet. Och sen även att jag snubblade på en rökmaskin. Oh my god, stopp. Vänta, halkade hur hårt? Nej, alltså... På videon som jag har ser man inte ens att jag halkar. Så det är lugnt. Men alltså, jag bröt typ min fotled. Vad bra. Jättetrevligt. Så jag kunde inte gå efter. Jag bara satt, du vet. Men är du inte rädd att någon... Jag hade typ haft panik att någon skulle springa upp och bara dra masken. Inte på... Det är ju det när folk hoppar upp. Ja. Det är därför man går iväg. Men vakterna brukar vara väldigt snabba med att få av personen. Ja, de är. Men det är ju mer på väg till scen. Då är det ju många som sliter och drar. Och många som även spänkar min röv när jag går förbi. Förlåt? Det. The fuck? Och det gör mig arg. Usch, jag hatar killar. Förlåt. Men, ja. Så det blir ju... Och när jag är på väg till scen, då har jag ungefär 15 sekunder max på mig. Att ta mig från låsen till scenen. Så att jag har ingen tid att vända mig om eller göra någonting. Nej. Så att det är att de släpar och sen så... Får jag bara glömma det liksom. Hinner inte kolla vem det är eller någonting. Det är lite... Men alltså det där måste ju gå att lösa på något sätt. Ja. Banna killar från giggen. Jättebra. Hej då, kom aldrig hit igen. Någonsin ever. Hej då. Ja men typ. Nej, det är alltså... Visst att jag är fröken snusk. Och jag har speciella kläder. Men det ursäktar inte. Nej, det är det. Men det är så folk ser det. Alltså, nej, det där är inte ens en ursäkt. Det där ska vi inte ens... Nej. Alltså, jag brinner på sånt här. Alltså, människor är sjuka. För att de ser det som en möjlighet. Bara för att... Alltså folk har ju problem. Ja. Där uppe. Gud, ja. Mm. Det har de verkligen. Usch. Okej, ja, jag hoppas inte att det där fortsätter hända. Om ni lyssnar på det här och ni gör så där, ni kan stoppa in den där bak och rotera på den. För att, alltså, for real. Har du någon ex? Nej, det har jag inte. Du har inte det? Nej. Men har du någon fiende? Fiende har jag inte. Nej, du har inga, har du inga fiender? Nej. Jag har massa fiender. Jag har inga fiender. Jag tänker på om det skulle vara någon som du har liksom en history med som du är rädd ska exposa dig och du bara, oh my god. Nej. För du har inte berättat det för så många, va? Nej. Okej, det där kan du klippa bort. Har du gått ut med din bodycount? Nej. Jag har inte gått ut med det. Nej, det ska vi inte göra. Det får inte vara för mycket tid här. Alltså, nej, vi men jag brukar svara på den. Va? Men jag brukar säga att du får kolla scoret på min Spotify, för det är så många. Vänta, jag tar bara räkningen, det är för många. 1 miljon per månad. Det är dock jätteroligt. Jag älskar faktiskt det. Okej, mina vänner. Vi ska gå över till det underbara segmentet Svara eller Shotta. Let's go. Alltså det är så läskigt för att jag sitter här med mig själv. Alltså det känns som att jag sitter här med mig själv. Jag ser min spegelbild här. Så nu, jag tänker, jag brukar alltid säga så här, gästerna först. Mm-hmm. Så du kan få ta fram en av dina frågor. Okej. If you're ready. Som jag kommer in på telefonen. Bara, det är svårt med Face ID på huvudet. Jag kanske kan ta din mobil och göra Face ID så kommer jag komma in eftersom att, you know, vi är samma person. Exakt. Okej. Nej, men jag är jättenervös. Vänta, stopp. Alltså, det här är inte så illa. Är inte spicy frågor? För grejen är så här, nu blir jag lite nervös. För att jag brukar alltid säga till mina gäster, ni får hitta 3 frågor. Mm. Och jag tänkte att du inte skulle komma på någonting. Nej. Så jag skrev ju till dig och bara... Om du inte kommer på något kan jag hitta på frågor till dig. Eller jag kan fråga Sam eller någon som kan liksom skriva frågor till dig. För att det är lite svårt att skriva frågor om man inte känner varandra. Ja. Men nu känns det som att du har 3 frågor. Jag har 3 frågor. Men sen eftersom det var så nyligen som vi skrev att vi skulle göra det här. Så har jag inte hunnit, du vet, så här, researcha. Så att jag har bara tagit frågor you guys, till måfå. Liksom. Jag skojar inte ens. Jag skrev till dig typ igår. Mm. Nej, men i förrgår. Ja. På riktigt. Och sen så pratade jag med din manager och bara, jag behöver henne i podden nu. Vi måste exposa, alla tror att det är jag. Vi kör. Och han bara, ja, det går skitbra. Jag bara, med en dag framförhållning. Vem är som dig? Vem är som ingen. Mig? Vem är som dig? Jag är riktigt snabb. Jag är redo. Okej, då börjar vi med en enkel. Okej. Okej. Hur många har du legat med?
Okej, jag antar att den här inte var så enkel. Alltså om det är någonting som du, ja, som folk vet om mig så är det att jag aldrig svarar på den här frågan. Okej. Främst, nej, jo, jag vet ungefär, jag vet hur många det är. Mm. Alltså jag vet, jag har en lista på min mobil. Okej. Det roliga är att den enda som vet det här, det är jätterandom. El Chili på YouTube, som heter Johan. Bendiktusson, shoutout till han. Vi spelade in en svara eller tjotta video till YouTube. Mm-hmm. Han är en YouTuber. Och jag var typ full i den videon också. Så att jag bara, Johan, du kommer vara den enda som vet det här. Jag kommer visa min lista nu, kom igen. Men nu är det typ så här, nu vill jag typ visa dig listan. Mm. För att du kommer ändå inte kunna exposa mig. För att vem ska du säga till? Du är ju jag. Mm. Så att om jag visar för dig, slipper jag ta en tjotta. Ja. Jag kan visa också ett specifikt namn som du kommer dö över. Och nu hoppas inte jag att vi brukar så här, för då kommer det bli jätteroligt. Då kanske jag får ta bort en fråga här då. Vadå? Jag har vem den kändaste jag lägger med. Nej, jag har frågat just om en specifik person. Nej! Vänta, va? Jag vill se. Nej, vänta, skojar du? Vad var namnet? Det kommer jag inte säga, för den kommer jag ju fråga sen. Nej, vänta, jag lovar det är det. Det får ju inte komma ut low-key. Vänta, okej, vänta, jag börjar med att visa lite. Men helt fel person. Alltså, förstår ni att då den enda som kommer veta hur många jag lägger med är liksom Fröken Snusk. Mm. Nej, men det här är så bra. Alltså, det här är så bra. Okej, de är inte i kronologisk ordning. Nej. Men nu kommer det... Oh, nej, jag är jättenervös! Jag är så taggad på det här. Nu får du får inte säga någon kommentar om hur många det är. Utan jag vill bara att du ska reagera på namnen. Okej. Och jag vet ju... du kommer ju... nu ger jag dig mobilen. Mm-hmm. Och så kan du läsa det som står längst ner. Okej. Okay. Nej! Jag vet. Alltså. Stress. Var det den du tänkte fråga om? Nej. Oh my fucking god, vilken tur. Men du kan ju inte använda den. Det kommer inte komma ut. Den personen inte är med. Men det är lugnt. Vi kan ha med. Du kan få fråga den ändå. För jag vill ändå veta vem du tänkte på. Vad tycker du om min lista? Var det ett bra namn? Otippat. Riktigt otippat. Han är ju jättesnygg. Tycker inte du det? Nej. Va? Eller alltså, alla är snygga. Mm. Jag skulle inte banga på någon. Men... Jättebra. Men just han. Mm. Tycker du inte han var snygg? Men han ser bra ut. Ja, han är skitsnygg. Han är exakt min typ. Ja, det är det. Ja, exakt. Mm-hmm. Inte personlighetsmässigt dock. Nej. Men utseendemässigt. Ja. Absolut. Alltså så. Vad bra. Nu vet då är du ju 10 av 10 för dig. Nu vet du hur många jag lägger med. Wow. Alltså fräcken snusk vet hur många jag lägger med. Det här är så roligt. Oh, jag älskar det här. Så du vet hur många du lägger med? Jag vet. Det där är min lista. Mm. Inte i kronologisk ordning då. Men så att det känns ju men vad det är den sista? Nej, det var inte min senaste. Okay. Nej, tyvärr. Oh. Eller, var det länge sedan? Nej, inte jättelänge sedan. Nu vill jag inte säga för mycket här, för att, you know, folk kommer... Okej, men det var din fråga. Ja. Är den godkänd? Den är godkänd. Den är godkänd. Ja. Okej, och alla som ni som lyssnar, haha, losers, ni kommer aldrig få veta. Okej, men gud, den här var ju... Okej. Nu vill jag ha namnet på... Okej. Jag kan ta första bokstaven på ditt sämsta ligg någonsin. Nej, men det här kan du inte svara på. Jag kan inte svara på det. Nej. Vill du ha en shot? Ja. Jag har ett namn, men kan inte. Okej, du kan du inte... Vad var det som var så dåligt med just det? Du behöver inte säga vem, men vad var det dåliga? Det kan jag inte säga heller. Nej, du kan inte säga. Det var så hemskt. Det var så hemskt. Nej, men just det, för då kommer han veta att du är du. Har du legat med någon med masken någon gång? Kanske. Stopp! Nej, men gud. Kan jag säga det? Ja! Det är jätteroligt. Den du valt på. Oh my fucking god. Alltså du är din lilla rövrumpa. Nej, men jag känner mig så hedrad. Alltså. Nej, men gud, vad sjukt. Har han sett ditt ansikte?
Ja. Jaha, han hade det, men ni hade på det som en rolig grej. Oh my god. Jag har fränkesnusk saliv i mig. Jättebra. Okej, okay, men du vill inte svara på det? Nej. För det går inte. Men var det ditt bästa ligg med masken? Nej, någonsin? Det var inte. Nej, det var bara en rolig grej. Ja. Hur kom ni på det? Men den låg väl bredvid. Så på sängbordet. Du bara, det är så enkelt att inte bli exposed. Och så har den så på sängbordet när folk kommer hem till dig. Du bara, nej men hur förklarar du det här? Du bara, nej men alltså, det är dekoration. Herregud, vad trodde du? Det är rollspel. Okej, nu ska frågan snus ta sin shot. Kom igen, tjejen, kämpa. Var den god? Okej, okay, nice. Snyggt. Med limen. Gjorde det bra. Okej, okay, nu är det din tur. Okej. Okay. Alltså det där var helt sjukt. Du har verkligen så haft på dig den. Mm. Men alltså, vad sa han? Nej, men det var ju en rolig grej. Alltså. Ja, det är ju skitroligt. Jag hade också 100%, jag tror alla gör det. Alltså, alla som har mask. Mm. Eller det är ju typ du och OneCast. Men mm. OneCast, om du hör det här, ring mig. By the way. Jag tänkte tvinga dig att vara med i podden också. Jättebra, alla bara kommer hit med mask. Okej, vilken ska jag välja? Ta den med namnet, nu vill jag att du veta. Okej, men den är ju inte rolig. Jo, men den är säkert asrolig. Okej då. Har du legat med Dennis? Alltså det är en grej som jag har sett att många undrar. Folk har frågat mig. Har du legat med Dennis? Excuse? För att folk tror att du är... Me? Mm. Alltså jag känner bara så här, förlåt Dennis. Men nej! Alltså nej, nej, nej. Jag har sovit i hans säng dock. Mm. Det har jag hört. Va? Ja. Hur har du hört det? Men det har väl... Det har varit någonstans. What comes around goes around. Det har man ju hört. Nej. Det hoppas jag inte att du har hört. Jag såg det på någon YouTube. Åh oh, herregud. Åh oh, ja. Just det. Nej men alltså. Jag har legat i hans säng så som en gravsten så här. Jag låg liksom en... Alltså Dracula. Mm. Alltså deluxe. Jag ligger liksom så här och bara. Okej, nu ska jag sova här. Alltså helt full. Och Dennis bara, ja då går jag och lägger mig på soffan då. Så här. Oh. Han har inte så stor soffa. Så han ligger liksom så här. Oh. Och jag ligger där som en queen och bara... Sover, med smink, kläder, allting. Jag bara, okej, nu är min tid kommen. Mm. Ja, inte så nice. Och sen sa han efter, han bara, kan vi gå och käka lunch? Jag bara, du bara, vänta. Så här. Följde med. Du bara, 17 finnar ansikt, jag kan alltså, inte gå någonstans. For real. Och så bara kom jag dit, jag bara, okej, okay, ja, men jag går dit. Och så, alltså jag är så lökig. Mm. Bara sitter där och bara, jag håller på att spy. Men nu ska jag sitta här och trycka den här maten. Och sen kan jag åka hem och bara, Okej, men svaret är i alla fall nej på den frågan. Okay. Så det känns ju tryggt. Mm. Alltså att den frågan ens har... har uppstått i min hjärna. Hur har den frågan uppstått? Jag får panik. Men det är en bra fråga. Jag tror att det är många som har undrat. Varför tror folk det? Jag vet inte. Fast folk tror typ att jag har legat med folk om jag pillar på dem. Oj, jag menar inte så. Nej, men... Alltså jag menar typ, jag kan typ peta på en kille och alla bara, oh my god, de är tillsammans, oh my god, man ska kolla hur han kollar på henne, oh my god, de är tillsammans, lalalala. Herregud, okej, okay, oh, men det där var ju faktiskt en riktigt, riktigt bra. Mm. Okej, okay, nu kommer nästa fråga som jag vill veta. Rasmus Gossi, hur säger man? Ja. Har ni legat? Nej, det har vi faktiskt inte. Okej då. Det är väldigt många som skriver det och frågar. Det är det. Men det har vi inte. Vi är vänner och kollegor. Jättebra. Men har Rasmus mask? Ja. Nu har han det? Yes. Men nu inte förut? Det. Exakt. Så nu har han... Vilken färg? Det är en sån här blinkande, du vet. Va? Vad är blinkande? Det är en sån här blinkande som man har... Åh gud, jag hade som fått... Som du är X. Vad heter ja, de? Ja. En sån som det är såhär infraljus när man ligger och bara har spa. Såhär Kim Kardashian. Så ligger de såhär. Ja, det är nog ingen som har spa i den masken. Nej. Men okej, han har en sån ja. Ja. Inte en sån som du har. Nej. För er som. Så, okej, jättebra. Det kanske skulle vara lite oprofessionellt om ni låg faktiskt. Ja, jag tänker det. Man håller... När det kommer till jobb så är vi väldigt strikta med att... Mm. Eller inte, det är inte så att vi har gått igenom att okej, man får inte göra sig så. Men alltså, inom jobb så vill man ändå hålla det professionellt. Jag brukar säga att man äter inte där man skiter. Mm. Och det betyder att när jag gick på skolan, eller jag gick i skolan till exempel. Mm. Man ska inte ligga med någon i klassen. Man kommer ju se dem varje dag sen. Och du bara, din lilla rövrumpa. Okej, det är din tur.
Sista frågan. Okay. Jag fattar att folk frågade dig om Dennis. Okej. Okej, jag... Shit, det här är ju svårt. Jag vet inte vilka jag ska välja. Jag är så rädd. Jag har ju tre frågor att välja mellan nu. Men okej, okay, men vi har ändå ganska mycket tid kvar. Så vi kan köra. För jag har en jättebra fråga till dig sen. Mm. Okej. Okay. Jag har ju en faktiskt. Som jag vill ha helt ärligt svar på. Vänta, vad? Vad tycker du egentligen om mig? Om fröken? Jag älskar fröken. Jag vill gå på dina gig. Har du något gig snart som jag kan få komma på? Jag har ju varje helg. Fatta vad roligt. Riktigt om jag roligt. Skulle springa ut och bara... Köra. It's me, motherfucker! Och sen kommer du ut och bara... Jag kan rida som... Okej, okay, jag kan inte sjunga obviously. Men ja, du fattar. Det är då du kommer ut och sjunger och bara... Det hade ju varit galet. Det hade varit jätteroligt faktiskt. Men ja, jag tycker du är jättetrevlig. Men vad är det alltså, för... Till er som lyssnar. Alltså när hon kom hit, hon var jättesnäll. Gullig, kom in hit, bara tog på sig masken. Bara, vi snackade. Du är jättetrevlig. Jag trodde du skulle vara värsta såhär och bara alltså du kan ju vara det också. Jag tänker att det är lite din karaktär. Gud ja. Men alltså du är ju verkligen alltså, söt och snäll. Du känns som en väldigt omtänksam person. Tack så mycket. Visst, du är det va? Det skulle jag säga. Mm. Vilket stjärntecken har du, eller får du säga det? Nej, kan jag inte. Men det känns som att du har ett bra stjärntecken. Jag är lejon. Mm-hmm. Så du kan ju in your mind om vi är comparable. Mm. Eller du kanske inte vet så mycket om. Nej, jag vet inte just det här. Jag vet, alltså jag brukar läsa mycket om sånt, men jag kan inte exakt. Okej, nu har jag en till fråga. Mm. Jag vill ju veta, eller vi vill veta, det är mest jag som vill veta. Mm. Men jag kommer säga som att det är vi, så att det inte blir så exposed att det är bara jag som vill veta. För du sjunger ju rid som en dalahäst. Mm. Men nu undrar jag, vilken är din favoritsexposition? Okej, men det här kan jag säga, det här är inte ens jobbigt. Kan du det? Gud, ja. Alltså din riktiga som du verkligen... Ja. Okej. Nej men nu är jag nervös. Nej men det är inte det värsta. Alltså jag gillar, älskar. Mm. Nej men jag tycker om att rida. Ja, du är låten också. Mm. Så det var det ni tänkte när ni gjorde låten? Nej, det var nog inte det vi tänkte. De bara, du bara kommer in. Du kommer in och bara, hej allihopa, idag ska jag skriva en låt om min favoritexposition. Jag gillar att rida, så kan vi döpa den till rid mig som en dalahäst? Och de bara, okej, vi kör på det, det blir skitbra. Okej, men det är det. Mm. Wow, men det är ju jätteroligt. Det är ju faktiskt jätteroligt. Det är roligt. Ja. Det är, eftersom att vi har en låt som heter det också, så blir det lite mer. Är det din favoritlåt av alla dina låtar? Jag skulle säga det. Alltså, jag har jättemånga som jag gillar. Just nu så lyssnar jag bara på mina osläppta. Så jag lyssnar inte jättemycket på mina andra. Men alltså dalahäst är helt, alltså helt klart en av de bästa. Ja, det är så. Du tröttnar inte på dina egna låtar? Jo, men det går ju omgångar. Mm. Jag brukar lyssna på de nyaste och sen de äldsta. Nyaste, äldsta, så brukar jag hoppa så. För jag tänker att om du har så, nu har du 2 gigs per helg. Mm. Typ bokat. Alltså ni förstår ju inte hur bokat du är. Du är liksom så bokad som det går. Ja, gud. Och sen så kör du, för du kör ju samma låta va? Mm. Gång på gång på gång. Ja, det blir ju tjatigt med just de låtarna som vi kör. Ja. Men så de brukar jag inte lyssna på. Nej. Det lyssnar jag endast på när vi är på väg till gigs. Så brukar vi köra. Har du någon gång så glömt hur en låt går? Glömt bort texten? Gud ja. Inte texten, men melodin. Va? Ja, så satt vi nere i låsen och så sjöng jag på en låt. Och du vet, de bara fröken, fel melodi. Och du vet, alltså de försökte mata in det och jag bara, jag hittar inte melodin. Oh my god. Och det är liksom den vi ska köra först av alla. Den jag kommer in med. Oh my god. Så jag bara, alltså jag vet inte vad melodin är. Jag bara, vad gör jag nu? Och du vet, de bara stod och du vet här. Men hur gick det då när du väl körde? Nej men det gick bra. Det gick bra. Alltså man kom ju in i det. Men alltså jag fick verkligen, alltså bara blackout. Verkligen tänka. Ja. Okej, okay. Oh my god. Vänta, var det din eller min tur? Nej, just jag frågade min favoritsexposition. Ja. Så nu är det din sista fråga. Mm-hmm. I'm so scared. Okej. Jag har inte tagit en shot och du har tagit en shot, så det är asbra. Mm-hmm. Vad är det värsta du gjort på fyllan?
Det här vill jag veta. Alltså det finns så mycket. Alltså det var ju typ alltså samma avsnittet. Nej, jag skojar. Nej, det var inte det värsta. Jag tror att det värsta var när jag spydde på en person. Men det är också så här, det är sån uttjatad story. För att det känns som att jag har sagt den 200 gånger. För varje gång jag säger en så alla bara, va? Oh my god, hur gick det till? Jag bara, ja, alltså jag var 18. Jag låg med en person och sen så bara råkade jag spy på honom. Men det är inte mitt fel. Oh my god. Okej, jo, det var mitt fel. Det var i USA, bara så alla vet. Och ja, jag kan ju, alltså kan jag säga det här? Ja, det är klart du kan. Nej, men jag, alltså, oh så här, my god, okay. Vad är det här? Okej, okay, jag kan, okej, okay, vet du vad? Jag kan berätta det här, för det här faktiskt, ju, det hela storyn har inte kommit ut. Mm. Min mamma och pappa vet om det här. Okay. Och jag har sagt det till dem och min mamma bara, va? Så här kan vi inte ha det. Nej, men alltså, mina föräldrar är ju nykterister. Mm. Och så här, way. Och jag kanske inte är det. Nej. Lol. Jo, i alla fall. Jag var i USA. Mm-hmm. Och jag kommer på en fest. Har du varit på fest i USA någon gång? Nej. Har du sett filmer? Ja. Det är som på film. Ja, det är det. Och det är lite läskigt, men samtidigt är det ju askul. Mm. Alltså, du vet, så här, folk hoppar från tak och ska krossa bord. Och, alltså, det är ju lite så här... Wow, kul när man är full. Men om man är nykter, då tänker man, vad i hela helskotta händer här? Och då så kommer jag dit och bara, the European girl is here! För det var från min gamla alltså, klass när jag gick high school i USA. Och så kommer jag dit och bara, oh my god, let's go! Och alla bara, oh my god, the Swedish girl is here! Lalalala, bara häller upp typ så här 20 shots. Alltså jag skojar inte ens. Smirnoff, alltså jag kommer komma ihåg den här smaken tills jag dör. För jag kommer in där och bara, jag kan dricka allt, jag är så himla cool, jag är svensk, alltså såhär, vi dricker vodka till frukost, alltså såhär, försök inte, för att alla amerikaner är jättelätt påverkade. Så började de upp såhär smina förstås, det var såhär cherry, alltså typ den var blå, vit och röd. Oh, det finns inte ens i Sverige. Typ såhär 38%. Jag bara, nej, hur många? Kanske 10-12. Alltså så många, alltså det är inte ens normalt att ha så många. Så efter det känner jag bara, okej, det kommer ju slå till när som helst. Ja. Då går min vän Tyler, och jag kanske inte ska säga så här. Vet du vad, han kommer ändå inte lyssna på det här. Och han har typ ett liv nu, så det är lugnt. Då går han förbi med sin joint. Som han precis har rullat och bara såhär, oh Mo, you wanna smoke? Alla kallar mig för Mo där. Jättecringe. Alltså jättecringe. Det är ganska nice ju. Ja, det är nice, för att jag hatar när de säger Moa. Mm. För det låter så himla att de försöker säga rätt. Men exakt. Det låter bara jättekonstigt. Så då säger de Mo. Och det är ju egentligen ett killnamn, men you know. Det var roligt. Så de bara, oh Mo, you wanna smoke? Och jag bara, I'm gonna hit this so fucking hard. Alltså du vet såhär, jag var så sjuk i huvudet. Jag förstår inte hur jag kunde göra det här. Så då så gör jag det. Och sen, nu kommer jag inte ihåg mer. Mm. Nu har jag fått återberätta till mig. Ja. Att jag går in med min crush- kompis. Åh oh, nej. Vad fan? Jag tyckte skulle säga din crush. Nej, jag vet. Det är så sad. På badrummet. Vi så håller på. Alltså det är inte som man tror. Nej. Alltså det är inte som man tror att jag spyr. För det hade varit mycket mer normal anledning. Utan jag spyr verkligen på hans mage. Mm. Alltså på ett vis som... Sen så svimmar jag. Mm. För att jag får ju panik. Alltså jag bara dunk. Alltså så. Och sen så, ja men då kommer mina kompisar in och bara, oh my god, okej, Moa är naken, vad händer? Klär på mig, typ lägger mig i toan. Och då tänker de bara, ja men vi måste ringa 112. Mm. För man vet ju inte vad som kan hända. Nej. Alltså man vet, om hon måste magpumpa så, ja då får hon väl göra det. Mm. Men då kom de ju på att jag är ju svensk. Så att om jag kommer in i sjukhuset med massa grejer i blodet. Ja. Då kan det ju liksom inte bli så bra. Och jag vill ju gärna komma tillbaka dit. Så då gjorde de inte det. Så då lägger de mig bara på soffan med liksom huvudet i en sopkar. Och så ligger jag bara där och bara... Sen när jag vaknade på morgonen. Alltså jag ska ju inte ens... Jag kommer ju inte ihåg så mycket. Ja. Jag kommer ju som knappt ihåg att vi låg. Men då så... Det var inte så nice... Vad ska man säga? Stämning. Mm. Alltså det var ju lite stelt. Ja. Han kunde ju inte kolla mig i ögonen. Nej. Om jag säger så. Han var ju kvar där. Ja. Så att det hände. Helvete. Det var typ det värsta. Alltså, det är det värsta. Jag spydde så mycket dagen efter. Alltså jag spydde hela dagen. Ja. Det var inte kul alltså. Så att det är typ det värsta tror jag. Det är typ det pinsammaste tror jag. Mm. Men det värsta är bara när jag blir våldsam. För det är inte nice. Nej. För man vill ju inte vara galen. Våldsam. Men jag är ju det. Har du slagits med någon? Nej, men jag kastar saker. Typ glas.
Ja, du också. Jag också. När man blir arg. Ja. Har du slagit med någon? Nej. Nej, inte. Mm. För att jag känner att jag har det i mig. Mm. Men vet du vad vet du vad? Nu kommer jag på en annan grej som jag gjort som är mycket värre än det här. Oj, men det mycket värre än det här. Nej, men det kan jag typ inte ens säga. För att det är typ så här, det är mellan att vara ett brott samtidigt som det är. Inte på det brottet som är så här substanser, utan brottet i så här att man kanske inte ska gå runt och hota folk. Okej. Okay. Alltså det är det värsta jag har gjort. Ja. Och då var jag typ inte ens så full. Jag var bara lite... Du var lite, bara på dåligt humör. Jag var på fruktansvärt dåligt humör. Fel person, fel tillfälle. Och jag bara går fram och bara... Okej. Det var svaret på frågan. Var det ett bra svar? Det var ett bra svar. Vad är det värsta du har gjort? Gud. Du kanske inte kan säga det. Gud. Då kommer folk veta. Ja. Men alltså, det är klart man har blivit full någon gång. Liksom. Lite då och då. Ja, alltså jag kan väl bli... Nej men gud, jag vet typ inte ens. Alltså det är inte någonting som jag har kommit ihåg. Har du provat någonting annat? Nej. Nej. Har jag inte. Jättebra. Mm-hmm. Fortsätt så. Det skulle jag också göra. Brukar du gå på events? Jag har faktiskt varit på... Ska du på TikTok-eventet? Nej. Nej. Vill du komma? Det är klart jag vill. Vill du det? Ja. Ska jag bjuda in dig? Hur gör man det? Nej, men jag kan skriva till TikTok och bara... För jag pratade med dem idag. Mm. Jag ville se listan för att det är vissa personer som jag inte... Eller det är en person specifikt, men vi kan ta det sen. Mm. Men okej, nu kommer sista frågan. Mm. Jag vill ha en fuck, marry, kill. Oj! På. Kommer jag veta vilka de här är då? Ja, men jag tror det. Jag ska försöka beskriva vilka det är. Mm. Så det kommer vara Sam, Kabodvan, som svarthårig tiktokare. Okej. Okay. Joakim Lundell. Okej. Okay. Nej, jag dör. Och Loam. Oj. Okej. Okay. Okej, men det är väl ändå ganska... Ja, men det här är ju ganska lugnt. En redig alltså, trea. Gud. Hallå, fattar sjukt ändå om du och Loam. Kan inte bara du och Loam bli tillsammans? Det är jätteroligt. Han känner inte mig, jag känner inte han. Nej, men ni passar. Jag säger hur, ska vi någonsin kunna ha någon relation när vi berättar något för varandra? Båda bara sitter såhär, tittar varandra. Ingen säger något, båda bara tittar varandra i ögonen så är vi tillsammans. Det är jätteroligt. Nej, men jag skulle nog säga då, i sådana fall, tyvärr, Loam, eller hur man säger. Ja. Alltså, jag har svårt att se att det kan bli... Alltså att vi ska lära känna varandra. Ja, det blir nog svårt. För ni kan inte säga någonting till varandra. För ni... Exakt, ja, men vi kommer ju bara sitta tysta. Men svingrym. Alltså, verkligen. Vad tycker du om hans musik då? Jättebra. Mm. Alltså talangfull. Ja. Som alltså, alla andra, i, alltså även runt om. Men i raggarkulturen. Ja, han är ju också alla lite ju... så här ragg... Ja, men han är lite åt lite det dunk. Hållet. Ja. Alltså jättebra. Ja. Jättebra. Men vad tar du på han då? Nej, men jag tar nog kill, tyvärr. Ah, vad bra. Tyvärr. Tur att du kunde lyfta upp med så här, han har bra musik, ja. Men gud, kill. Ja. Mm. Sam. Sam kommer bli så glad nu. Vad tar jag nu? Men det ska gå bra för mig. Nej, men jag tar nog... Åh gud, vilket skratt. Jag låter så okay, nej, men jag vet vad jag ska svara. Okej, Sam får... fuck. Alltså, ja. Kommer jag gifta mig med Joakim Lundell? Det är jätteroligt. Det där är jätteroligt. Ja. Det kommer ju hända nu. Den är rolig. Vi har bestämt det. Hallå, jag och Sam kan komma på något av dina gig. 100%. Skitbra. Vi kommer. Jag tar med mig Sam. Vi ska ju till... Om det är den 2 december som vi ska till Norrköping. Det är ganska nära. Norrköping. Vart ligger det då? Typ en timme härifrån. Ja, ah, men då så. Mm. Då kommer vi. Ja. Då kommer vi. Mm-hmm. Du blir skitbra. Okej, fröken Snusk. Fan vad galet idag. Var det galet? Jag dör, ja. Är det någonting mer vi vill säga? Jag tror typ inte det. Har vi gått igenom allting? Ja, men jag tror det. Jag tycker ändå att det var bra. Mm. Alltså, vi har pratat lite om du blev och allt sånt där. Mm-hmm. Det är bara så roligt nu att verkligen, folk tror verkligen genuint att det är jag. Och nu ser ni allihopa. Kul och att tro att vi har sitta tillsammans. Alltså... Jag vet inte hur vi ska kunna fejka det här. För nej. Nu kommer säkert vara någon som bara... Hallå, de har klippt in varandra. Ja, de har ju gjort så att man tror att det är två människor. Men det är egentligen samma. Man bara... Ja, det kommer okay. Finnas folk som säger det. Tro det då. Garanterat. Men vi har inte ens likadan röst. Nej. Nej, och olika dialekter. Men jag kan ju börja på med norrländskan. Men hörni... Jag kan prata norrländska. Men... Nej, lite grann. Det kanske är jag. Oh, shit.
Oh shit. Hörni, tack för att ni har lyssnat på avsnittet. Tre shot senare med mig, Moa. Tack fröken Snusk för att du kom. Tack. Vi önskar dig all lycka till musiken och allting vi ska lyssna på. När släpper du nästa singel? Jag släppte den i fredags. I fredags, hörni. Ja. Så den är ute och den heter? Snurra som ett hjul. Och den finns på Spotify och YouTube. Och YouTube, första musikvideon. Då måste ju alla gå in och likea och supporta där. Ja. Det var väl roligt med musikvideo? Gud ja. Var den rolig att spela in? Det var roligt, jag var i Norge och spelade in den. Ja. International queen. Okej, hörni, tack för att ni lyssnade. Glöm inte att följa podden, prenumerera där poddar finns. Den kommer komma upp på YouTube också. Och sen får ni inte glömma att ge mig 5 stjärnor. För någonting annat är inte acceptabelt. 5 stjärnor. Och så följ på Instagram till chatt senare. Så syns vi precis som vanligt. Puss och kram på er! Yay! Nej, okej, jag ska inte ens försöka sjunga. Det låter inte bra. Tack. Jag vill höra dig försöka sjunga. Yeah! Wow! Tack, hej. Puss.